första Concordia kunde ju ha åkt här en gång, för de tycker ju om att åka regrund tydligen. Och det är därför vi inte väljer att åka med dem, för att Royal Caribbean, de kör liksom där de kan köra och vi tar oss hela hem och vi kan själva välja när vi ska ut och simma. Och det tycker jag faktiskt är väldigt skönt att göra. Så därför rekommenderar jag Royal Caribbean. Så varmt och bedrövligt det är i Bonaire ibland. Oh, yeah. Men då finns det ett enkelt hjälpmedel mot detta. Åh, titta! De är svala och kalla handdukarna. Åh, vad mycket bättre. Och så sval och skön. Det är jätteskönt att använda de här svala handdukarna från Mengerzi. De är fantastiska mot både klåda och värk. Men inte bara det, de här svalkar ju oerhört också fantastiskt, måste jag säga. Jag känner mig som en helt ny människa nu. Och ni ser, det var inte mycket heller, utan det är halva priset på det här. Förstå, passa på. Inte nog med det, så slänger vi den med. Always Ultra Classics, om du ringer nu. Ring, och ring, ring. Absorberar fukten, alltså det bara försvinner. Puff, precis borta. Som handdukarna. Ja, precis. Ring nu, ring nu. Är vi här i Bonaire. Åh gud vad jag rimmar, det var ju väldigt festligt. Ja visst, det var du kan. Ja, det var spontant och bra skulle jag vilja säga. Här i Bonaire har de väldigt mycket såna här väderkvarnsgrejer också som vi ser här i bakgrunden. Och flamingos. Flamingo-orkestern tror jag det är. Kvintetten, ja. Så de heter. Ja, det får vi ta och dra oss åt sidan. Flamingo-duetten såg det mer ut som det där skulle jag vilja säga. Men ja. Men anledningen till att det här med flamingos är så populärt här, det är för att flamingokvintetten som vi då nämnde tidigare här var här. Alltså för, nu ska vi se så att jag inte är helt ute och cyklar, men på 50-talet, i början av 50-talet så var det så att de gjorde en turné här samtidigt som Sten och Stanley och Vikingen och sådär. Ja, som var väldigt det. Populärt med dansband just här. Ja, de var uppe i San Juan. Men då gjorde ju så flamingokvintetten att de var här. Oerhört populära. Och därför så har då Bonaire det här med flamingo. Att det är så stort här. Ja. Kul historia tycker jag. Ja, men visst är det så. Man får lära sig mycket. Det är lärorikt. Lärorikt här, ja. Åter till studion. Ja, tack.